Hej, välkomna till ytterligare en video i Annikas liv. Och ja, jag vet, det var jättelänge sedan som jag laddade upp en video sist. Jag har varit trött och sjuk och alla andra möjliga orsaker eller ursäkter eller vad ni än vill. Men i alla fall, det kommer ju alltid komma fler videosar, även fast det ibland tar lite tid för att orsaker, livet och så vidare. I alla fall, så har vi ju i förra avsnittet så genomfördes ceremonin mellan Annika och Liland och de blev man och hustru. Och nu är det väl dags för lite tårta, tror jag. Jaha, men finns det någon tårta då? Hon bara lagar typ massor med olika grejs. Jag tänkte ställa mig och laga någon himla tårta om det inte finns någon. Nej. Vi får väl se om det dyker upp en tårta, annars så blir det ingen tårta. Det tycker jag, det är dåligt. Vad håller du på att göra? Någon himla rissa la malta? Herb. Annars vill hon ju känna sig inspirerad när hon ska gå till jobbet. Jag ska gå till jobbet om 12 timmar. Eller dansa till stereomusik. Finns det någon musik här eller? Nej. Där uppe kanske. Oj. Här var det ju tjusigt. Men nu finns ingen säng här. Hur ska vi kunna höra i tantajtan om det inte är någon säng? Det får vi gå hem och göra, antar jag. Nu vill Annika plötsligt gå och tvätta händerna. Okej. Okay. Vilka fina. Jaha, det är så här det menar att man ska göra med dem där. Det förstod inte jag. Ja, när man har en sån här caterer så lagar de tydligen det ena efter det andra. Vad är det här ens? Vad håller du på med? Fruit and yogurt parfait. Jag håller på att göra ett så här parfait och sallad. Ja, ja. Fint, fint. Ja, okej. Kommer Michonne in här och ska krama henne, eller? Nej. Var är alla? Nu går de upp. Det är väl nu som ni skriver i kommentarerna. Hallå, det stod en tårta där hela tiden. Du såg den bara inte. Nej, det kanske jag inte gjorde för att det kanske inte fanns. Jaha, där. Här var det trevligt. Ditt bord, där kan man sitta och äta. Hej! Men jag tycker det blev ganska lyckat i alla fall. Blev det. Även fast man inte kan ta första slicen. Och Liland satte sig och åt han. Ja, det var trevligt. Annika vill fortfarande köpa en ung. Hej, hej! Så nu är Annika och Liland gifta. Vad heter hon nu då? Hon heter fortfarande Annika Sundin. Vi får väl fixa det ifall det inte fixar sig självt. Jag tycker vi ska göra det. Här sitter... Ja just det, Alanis Kimball som vi bjöd in. Nu kan vi prata lite med. Det är bra om vi pratar med allihopa tycker jag. Om vi ändå har dem här. Annika vill ju ha så många vänner som möjligt. Så vi kan ju jobba på det. De här är inte vänner alls till exempel. Jaha, okej. Michonne har tydligen blivit en space nerd. Därför bosatt sig mitt ute i öknen antagligen. Eller? Annika har lärt sig att Michonne är en space nerd. Men när man tittar här så vet man bara att hon är lat och nördig. Ja, ja. Så kan det gå. Bli vän med... Oj då. Vi får se om Liland tar med sig några pengar. Det kanske hon inte gör. Det var ju tur att vi fick de här... Titta, det ökar sig. Vem var det? Vi är nu vän med Randy. Det är jättebra. Så tycker jag vi kommer bli kompis med Alanis också. Ja, men du kan ju tacka henne för att hon kom. Tack. Tack. Tackar alla. Thank you. Ja, folk blir så flörtiga på bröllop. Men vi får väl, alltså... Ja. Nu hade tydligen inte Annika tid med det där längre. Hon är så sugen på sin äkta man som nu är Liland där. Han var inte festman speciellt länge. Woohoo, in observatory. Jaha, okej, det fanns någonstans att ha lite skoj. Det måste vi göra. På alla mina bröllop så brukar de i alla fall... Vad gör du, Annika? Du har fastnat i ett räcke. Som sagt, på alla mina bröllop så brukar de i alla fall bröllopsparet se till att ha lite skojsigt
Här fanns det ju ett stort observatorium. Där kan man ha mycket skoj. Kom så. Kom nu. Jag har gått in. Gå in också. Kan man titta rakt igenom här? Nej. Vi ser vad de gör där inne. Kan vi se? Kan vi se det? Här är Annika. Okej. Okay. Här är Liland. Oh, this is sexy. Så det är helt sjukt. Okej. Okay. Vi låtsas att de har roligare än sådär här inne. Det ser man ju att de har. Titta. Det kommer ju hjärtan och allting. De håller på för fullt där inne. Dörren skakar och hela den här bara... Blä. Om ni missar det så var det där ljudet... Blä. Så, nu är snart bröllopet färdigt. Den där snurrade. Varför har man en sån där här uppe? Man kan inte titta. Ja. Det här är ju en sån här riktare. Det var roligt, säger Annika. Woohoo! Oj då. Start club gathering. Ska vi göra så att vi slumpar vilken klubb som vi måste starta när hon blir så där? Kan vi ens starta en klubb nu? Kanske vi kan. Ja, men jag gör en slump då. Ett blev det. Då får vi ta den första i listan så här. Det är den här det. Oj då. Det kan ju eventuellt bli lite... Får vi stanna här ens? Ja, det fick vi. Undrar om det finns några fler bros? Nej, det gör det inte. Så då kommer vi komma hit. Harpen, harpen! Ja, men gå och kissa då om du är kissnödig. Det är liksom det man gör. Känner jag att jag inte vill göra någonting. Just det, och det måste hålla på i 2 timmar. Så att, då är vi inte färdiga för klockan 11. Men har vi inte ett jobb att sköta också? Nej, om 8 timmar. Här står de. Uppräddade. Vad gör ni? Varför står ni bara där? Jag går och kissar, tack så mycket. Hej du! Vad vill du nu göra? Level up mischief skill. Jaha, kan vi... Spy on neighborhood kan vi göra sen. Kan vi göra sen? Nu måste vi prata med Jesus här, förstår du. Det är mycket viktigt. De är också vänner redan, så att... Det kan vi bara upprätthålla så att vi... Vi har bara sex vänner. Vänner kvar måste vi ha. Den här Greta kan vi... Oh, congratulations on your new marriage. Would you like to move in together now? Yes. Ifall Annika åker iväg automatiskt nu, då är det faktiskt... Men Lilan från Sand flyttar över. Så, de andra får hålla sig kvar där. Så. Nu har vi plötsligt 2 simmar att sköta. Det har jag ju inte gjort på evigheter. Vad ska jag göra då? Hallå? Ska vi fortsätta bara sköta Annika eller ska vi sköta... Liland också lite grann, kanske. Serien heter ju liksom Annikas liv, så det handlar om Annika och vad som än händer. Ja, hon är kvar. Vad bra. Jag tyckte vi skulle prata om några grilled cheese. Vad var det där jag såg? Discuss conquests. Ja, gör du det? Är de där fyrverkerierna fortfarande igång, eller? Ja, tydligen. Greta Carlos. Praise the leader. Kör en brobump. Hej Alonso. Det här kommer ju inte bli... Oj. Ska vi fråga honom om hon bara vill vara vänner nu? Vi testar det. Så det inte blir så himla rörigt. Jag hade listat ut att Greta är en brosim. Ja, men det var väl duktigt gjort. Hej, kan vi liksom så här, bara vara vänner? För jag har så här, gift mig nu och du passar liksom inte in riktigt i den konstellationen, tack. Annika Sundin and Alonso Pettersson has decided to cool off their romantic relationship. Och då bara så där. Han bara okej. Okay. Han hade ingenting emot det. Nej. Okej. Det var lite konstigt, men du... Linan har ju inte tagit med sig några pengar, så vi kan ju kanske fråga den här Alonso. Han tycker om Annika, så han kanske ger henne massor med pengar nu när hon har gjort slut. Nej, det vill han nog inte göra. Nej, okej. Okay, sorry. Discuss conquests. Jag har varit tillsammans med dig och med Lilan. Congratulations on getting married to Liland. I hope you two are very happy together. Du ser inte himla glad ut. Du är ju som en zebra.
Gå till läkaren för 17 gubbar. Är du singel? Det är sånt man frågar efter att man precis har gjort slut. Är du singel nu? Ja, han är singel. Vilket konstigt sammanträffande. Men sluta bråka med honom nu. Be honom ett litet lån då. Kanske det går bra. Nej, hon sprang iväg istället. Hon bara, hon vill ha pengar, jag springer härifrån. Ja, hej då. Men vad håller du på med nu, Annika? Du är ju redan vän med honom. I think. Nej, de är inte vänner. Det var konstigt. Då får de bli vänner. Friendly. Dana Wexa? DZ1. Merkid Tibinahu. Vad tycker han om Lilan då? Ask about another same. Vad tycker du om Lilan som jag har gift mig med nu istället för att gifta mig med dig? Han bara, jag har inte träffat honom. Nej, just det. Jag har ju försökt hålla er isär er. Så var det. Varför inte Liland här? Han får komma hit nu. Vad gör du för något? Liland, vad håller du på med? Vad gör du? Han vill kyssa någon och gissa vem denna någon får vara i så fall. Kyss hennes händer. Varför finns det inte ordentlig kyss här? Kiss, tack. Han bara, det går ju inte för hon är upptagen med de där fåniga brosims. Men sådär. För att Annika vill ju ha bättre mischief skill. Så då får vi skaffa det. Det där ja. Kika på dem nu. Kan vi kolla vad Liland gör så länge. Han vill ju också dansa till stereomusik. Det var ju lite märkligt att det inte fanns en stereo här då. Vi får ställa hit en liten stereo. Det kan vi väl ha. Den här, en liten diskret grej här. Det blir fint. Very nice. Slå på... Winter Holiday, det passar väldigt fint tycker jag. Snyggt. Väldigt fint, väldigt fint. Ja, men har han kommit upp sig i någon... tänkte, nej, han har bara 150. Han vill ju då bli en förälder. Ja, just det. Han vill gärna ha barn med Annika. Eller med någon i alla fall. Och sen vill jag läsa för det barnet. Så då är ju frågan här. Om vi ska gå ett möte så ska man ju precis gifta sig. Alltså, Annika har en karriär att tänka på. Han får vänta lite. Tycker jag. Men jag tror... Ja, just det. Hon får minsann levla upp först. Och sen åker vi hem. Till deras gemensamma hus. Jaha. Annika kommer att gå till jobbet alldeles strax. Men varför blir du inte buslevel? Ja, hon får väl bara gå till jobbet då. Nu kommer det där. Work in one minute. Det var en väldigt lång minut. Aha. Liland, vet du? Det är en festival på gång här. Men jag måste se till att Annika åker till jobbet först. Hallå, gå till jobbet. Direkt från bröllopet till jobbet. Det är jättebra. Jaha, man måste springa ner här. Och sen iväg där. Oj, vad långt det var. Så där, nu är Annika på jobbet. Ja, och då kanske Liland åker på den där festivalen. Eller inte. Men jag har bestämt mig för att vi följer bara Annika. Så att i nästa avsnitt så får vi se när Annika kommer tillbaka från jobbet. Och börjar sitt liv tillsammans med denna Liland.